fortsätta. Nej, det där, så där, det gillar vi. Det är oskott. Pappa, här är jag.
banan är ute på kanten. Ja. Jag får ner det, ska vi hälla på träffan här. Ja, röd. Då var det isen upp. Det var en del som stod här nere. Sist, här i svackan. Då kom han där uppifrån, så åt man och led med färg på foten för det. Så bara, dunk! Det fick vi inte ha så länge. Ni bara, vi måste agera lite på det. Den personen som har fixat det här en applåd för att vi fick vara på det här. Jag ska ställa det är faktiskt hon som har fixat det här. Ställ dig! Ställ dig! Ställ dig! Och du får hålla ett tacktal då. Just det! Pernilla köper. Hon sa att hon skulle fixa. Ketchup i den. Ja, det vill jag ha faktiskt. Jag tror det blir en grill, Tom. Jag vill att jag skulle ta med... Går du på plattorna eller? Vi kan koppla på. Ja, vi kan ju steka. Vi friterar dem. Kan jag äta rukor? Nej, vi får ta något som spikar. Bra att göra hela klassen. Mycket billigare.